Ja, ska vi ta och skapa en Discord-server eller? Det har varit kul. Ja, det hade det varit. Vad ska ni göra då? Femman. Fan, Axel var så cool i femman. Nej, alltså min röst. Korvkiosk. Operationsspelarna. Det är inte bra med björn igen. Men det är typ nice att det är typ...